brudar, brudar. Brudar, brudar, brudar. Nice. På din tid, snittar jag. Välkomna till Elitpodden. Ni menar väl MT-podden? Fast vi är ju elit på skolan. Så. Jo, i och för sig. Vi kallar Elitpodden ändå. Liksom. Ska vi presentera oss eller? Nej, behövs det? Nej, alltså. Eller, det är lika bra. Även fast vi inte bor liksom. Ettorna är ju lite oerfarna. Kanske inte riktigt har koll. Da-da-da, na-na-na. Ja, exakt. Jag är ju då Stekan. Na-na-na. Ja, Noppa. Na-na-na. Och Herman. Nej, men tyst nu, Herman. Det räcker. Det räcker, okej? Okay? Sorry, alltså. Ja. Fan, ni grabbar har ju fan bättre på er på senaste. Tack, tack. Ja, det tycker du. Det är så lika väl som vanligt, alltså. Ja, tack. Verkligen. Ja. Straight A, liksom. Du vet hur det är. Ja. Men Stekan, du förstår det då. Hur kan du ändå vara så snygg? Du vet, det är ju min guide på hur man blir stek på 10 minuter. Först och främst, en Armani-dusch. Man hinner ju inte duscha när man precis vaknar. Det är sant, man alltså. Man ska sig till skolan och Armani doftar ju jävligt nice. Det är riktigt schysst. Det är fan schysst. Sen nästa, det är frillan. Några drag med kammen. Limma fast backslicken med en tub vax eller gelé. Både och funkar bra. Hellre för mycket än för lite. Ni vet hur det är. Exakt. Standard. Precis. Steg 3. Behöver inte personligen följa eftersom jag besöker ju Ibiza varje månad som ni vet. Men ni novemberdassiga blekfisar lär ju behöva lite hjälp på brunhetens. Så jag har bara ett ord till er. Brunkräm. Ja, det funkar faktiskt jävligt bra. Varje gång. Ja, då gäller det att inte snåla överhuvudtaget. För snåla är ju lika med ordstek som bara den. Exakt. Det är ju riktigt sant alltså. Så valet av kläder. Det är alltid jobbigt när man står där vid garderoben. Har inte med? Mm. Jo, det är fan jävligt svårt. Det är så. Om mamma inte lagt fram kläder, eftersom man har haft en brud på rummet eller något sånt, får man köra på en snabbt och säkert kort. Skjorta, kavaj och röda byxor. Alltså det är perfekt. Alltså det är så jävla stek. Alltså, det funkar verkligen varje gång. Alltså, shit. Sen är det bara på med bilarna och hoppa in i taxin. Det är inte lika stek med en taxi som en limo liksom. Men nej, det är en snabb guide av en anledning. Det funkar. Om grabbar, det är lillar idag också. Sjukt nice det kommer bli ikväll. Ja. Vad ska vi göra för någonting? Vi kör som vanligt nästan, eller? Onsdagsschemat. Ja, exakt. Fan vad kysst. Ja, då är det, när man kommer hem, då kan vi inte göra den snabb steken direkt. Det är liksom, det är nästan en nödsituation alltså. Ja. När man kommer hem på en onsdag, då är det inte en Armani dusch, utan då är det riktigt långt jacuzzi-dopp istället. Oh, nice. Sånt. Alltså. Ja, morsan pilar den på ryggen liksom. Ja. Och brorsan håller på att servera champagne samtidigt liksom, sitter man där riktigt fett. Fan, just det. Nice. Ja, sedan när man är klar och torkat sig grejer, så gör man sig i ordning efter rutin. Gelé och en ordentlig trerättersmiddag med rökmacka och en flaska vitt. Funkar alltid. Kungligt alltså. Det är schyssta grejer liksom. Det är schysst alltså. Sedan när man har käkat klart liksom, är helt färdfixad, då möter man ju grabbarna på paddan liksom. Och efter paddis blir woken. Och efter woken då blir amba. Och efter amba då blir white. Det fan vad fräscht. Så fräscht. Det kommer bli så nice ikväll. Bara 100% success. Alltid 100% success. Det är sant. Om inte 200%. Det går egentligen inte. Förutom för oss. Schysst. Grabbar, det är en sak jag alltid undrar. Hur ska man palla en torsdag i skolan om man kommer hem klockan 6 på morgonen? Alltså? Man får ju köra efter den här torsdags överlevnadsguiden. Liksom. Har du inte hört om den? Nej, eller hur? Va? Vad är det för guide? Det är en klassisk torsdag. Man börjar dagen med käka lite frukost, jordgubbar och Resorb. Kanske måste ha 2 Resorb för en fet kväll innan. Liksom. Man måste ha fler, alltså. Ett helt paket. Alltså. Nej, men det är inte så mycket. Ta det lugnt här. Oh, sorry. Okay. Ja, sen följer man ju den här stek på 10 minuter. Det var riktigt fett tips alltså. Riktigt fett. Vet du. Ja, och sen tajmar man ju in så taxin glider in på skolgården 10-20. Går ju aldrig på första lektionen liksom. Ja, det är sant. Man behöver faktiskt sova morgon efter en fet kväll och en schysst natt alltså. Annars pallar man inte hela dagen alltså. Nej, verkligen inte. Och sen så hinner man inte tvätta ur alltså
hinner man inte tvätta ur gelé sen gårdagens liksom kväll. Men det gör ju egentligen inget, utan det är snarare tvärtom. Alltså det är ju nästan schysst att ha det kvar liksom. För det är liksom en fet natt lämnar ju sina spår. Jag med. Ja, vad schysst. Ja, men i alla fall, det får ju gärna synas liksom. Så det spelar ingen roll det där. Helt klart, helt klart. Sen alltså, hjärnan, den är liksom, det är ju lika slutkörd som med kroppen. Så om den ens går på någon lektion och inte bara chillar i kafeterian, då svarar man ju bara på ja och nej frågor. Och man suckar ju typ högt också och sånt. Så att läraren liksom, så man börjar fatta att man inte mår bra. Alltid. För då kan vi dra på den här liksom. Att man, så här, jag måste gå till skolsyster. Så kommer 10 minuter före liksom. Hinner före hela lunchkön. Ja, den är bra. Visst är den, det är en klassiker. Sen när man käkar klart liksom, sätter man sig i myshörnan. Så kan man ligga där och sova liksom. Och det brukar ju brudarna komma automatiskt. Men alltså, om de inte glöder, det vill bara sucka lite till. Det är ingen risk. Det har aldrig hänt liksom. Men om så liksom, ja, kanske man kan få det så här huvudmassage eller något. Kanske lite mer. Det räcker ju oftast inte med en brud då. Men båda huvudarna. 2 veckor sedan på skoltoaletten. I alla fall. Nice. Sedan när man har legat och sovit ett tag liksom, samlat krafter för att glida ut igen för att möta upp limousinen, då, ja, då är ju skoldagen komplett liksom. Ja, nu är man bara hem och chilla. Steka lite. Ja, men det är ju ändå chansen att överleva en torsdag dit liksom. Man måste följa till liksom punkt och pricka alltså. Verkligen. Hade inte du hört om det eller? Alltså, jag klart jag hade gjort det. Hoppas det. Alltså, för din skull. Sjukt ocool annars liksom. Riktigt. Varför skulle du komma hem 6 egentligen? Hinner du inte få napp innan det eller? Det är klart jag får napp innan det. Men det är, man spelar på bortaplan ibland också. Bortaplan? Det är klart alltså. Som förra veckan, var inte du med den där Ester då? Just det, Ester. Vem är Ester? Ja, jag tror du vet vem Ester är. Nej, alltså, vem är Ester? Är hon någon som är ett eller? Det är klart det blir sent om man måste åka hela vägen bort till Sigtuna. Ja, eller verkligen. Som ni vet finns det bara en tjej man kanske ska åka till Sigtuna för. Sanna. Ja, Sanna. Ja, fan alltså. Om inte Sigtuna låg så jädra långt bort från gränsen. Mm-hmm. Vad säger ni? Ja, håller helt med. Ja, vad säger ni om det? Det är ju internationella mansdagen. Vad tycker ni om det? Alltså det är bra, men alltså, det borde finnas en internationell stekdag också. Det borde vara gjort för mig. Alltså. Bara för det. Verkligen. För oss som verkligen... Alltså har råd. Eller hur? Bara för oss. Ska man vaska? Eller vaska? Traska. Traska. Absolut senaste grabbar. Att plaska. Ja just det. Så sant. Vad är det för någonting? Man plaskar i det. Du vet inte vad det är. Plaska ska jag hoppa. Har du aldrig plaskat eller? Det är ju klart. Jag glömde bara bort vad det hände. Verkligen. Shit. Nej, det är liksom så. Kanelbullens dag. Vad gör man då? Söker kanelbullen. Ja, stekans dag. Man plaskar. Ja, precis. Det är det man gör. Perfekt alltså. Ja, jag ska snacka med farsan där alltså. Han kan säkert ordna någonting. Fet jävla plaskfest liksom. Oh, jag vill en ny stekdag. Det kommer bli en tradition här i veckan. Bara för att steka rakt. Ja, det är så sjukt. Självklart. Det finns liksom... På onsdag... Kanske några brudar också. Ja. Ja, det är sjukt. De kom, det är, alltså när man plaskar, de lockas ju liksom. Och kommer de på köp och skumpan liksom. Ja, det nej, men jag tänkte så här. På onsdag, det är liksom lilla lördag. Borde införa en stekadag som varje typ tisdag något. Ja, fan. Hur schysst skulle det vara? Schysst. Kan man ju steka flera mer, alltså, nästan varje dag, liksom. Ja, det var det som tackade. Ja. Precis. Shit, jag är borta. Jag behöver liksom inte att folk berättar att jag har varit i alla
världsdelar, om ni fattar vad jag menar. Det kan jag berätta själv liksom. Ja, precis. Och som ni vet, ikväll så har jag ju då bokat en resa till, eller inte ikväll, jag planerar en resa snarare till The Land Down Under, om ni fattar vad jag menar. Australien, det är dit man ska. Ja, så måste tagga nu tyvärr. Är det klockan nästa eller? Ja, vi är nästa, vi får se.